försöka nu lite kanske. Bra. Så. Ja. Bra. Det där är väl en liten... Ja, så liten är den väl lite tycker jag. Så, ja, kom. Ja. Den verkar ju snäll i alla fall. Den är snäll, ja. Ja. Den är så snäll, gudnäll, så... Den tål ju fantastiskt, alltså. Kom, ta. Titta, den är så glad i alla fall. Tål tvätt också, man kan göra praktiskt taget vad som helst faktiskt. Tål massor, titta. Nej. Så, kom, nu ska vi gå. Damma lite, men billiga drift å andra sidan. Förlåt mig, så.